Skulle vi så Fjerde Oi Myndene mm? Ja, kom Ja, kom ja. Skal du fra første det så at Ja Du ikke Så ikke dette som nevner Ja Kom her Fjerde Fjerde så på her Ja Sätt oss på kanten, och på kanten, så läs! Ja, så läs! Så ja, och så to! Ja, man får färg I handen där. Så läs! Ja, det var jag! Ja, så var vi där. Hålla to I bandet på ett och så. Ja, jag ska hålla hans inte närre. Ja. Så läs. Ja, nu är den här. Är den här? Ja, nu ska jag hålla handen här till. Så får jag ge först. Ja. Så läs, nu är det. Ja. Kom så to, och det är nu inte som innan för dig. Nej, nu. Nu har vi nästan tränat ut det. Ja. Skulle vi bära va? Ja, så börjar vi tjata ut det. Du sa att det är hissa. Ja, nu. Och det är så vad signa. Vi behöver det här helt utsnitt. Åh, jag är näck bättre. Vi behöver det här. Vi en hittig skål till vi får, ja. Det är spännande att vi tar för oss när vi aldrig är värd. Ja, bara vi så tjant. Ja. Bara så hyggelig att hon inne I land omstånd. Ja, så läs, Olle. Ja, så. Du vet, jag vet att du har hyggelig rätt till så ska jag föra fram och vända. Ja, föra fram och vända. Mm-hmm. Så läs. Du, en lajp, Olle. Jag vet ja. Du vandrar steinen där ure. Ja. Kan du få den? Ja, hopp. Så. Ja, men ska du köra den här in och så kommer jag. Vänta, och... Så läs. Hopp. Ja. Så bänder vi till er, hopp. Ja. Ja, så har du det efter hela stranden. Så spännande är det efter er. Känner du dig efter honom? Nej, nu har jag känt. Du ska inte bara handla den som vi får. Ja, jag hade inte vävd något. Jo, det vet jag. Kom. Har du nog fucklarna? Men pappa Jake, man har med lilla snöken. Vad sa du? Vilka här är sådana två hästar här med dröjen? Så Jake, ska vi färg nu? För ju till där. Ska vi ta det sätta knappen på? Mm. Är det där? Kom. Nu. Ja, nu kan det komma hit. Nu kan jag. Får du på det här lustra? Ska vi ta det? Ja. Ja, vi håller dig. Ja. Nu. Så. Ja. Ja. Och så får jag bara men jag måste ha halsen någon så istället. Ja. Så. Ja. Nu. Så sitter vi. Hur ska vi göra det här förresten? Ja, bara jag. Kaxa. Kom nu. Ja. Kom nu. Sådär. Ja. Nu får du det. Säker var det? Ja. Det är ståttligt. Det är ståttligt. Hette vi också att göra fyrt om det. Det hette fyrt för jag sitter på en häst. Du har? Mm. Vad är det här här uppe? Ja. Särskilt du kör upp och lägger med din... Här är du med tröjne? Ja. Du har en bit. Det är inte fler ljus. Jo. Skulle vi färre här I rejken? Ja, kom igen. Jag tar den Ja, eller nu har vi kört in I bygden. Från vi ska vi färre av den? Nej, andra. Är det så gott ni här? Mm? Ja. Du så övrig I bygden. Du så fria lite olja. Ja, du har hyggt. Jag sitter och sover, sagt du. Ser man att det är för byggt hämtar ner. Men alla männen sitter och sover ute av götterna, sagt du. Ja, man att det är I Mexiko. Här har du ju något som äter fiesta. Mm? Ja, helt du vet du här nu? Nej, jag vet inte. Jag har hatt. Det kan inte vara, det så stora hattar som det här nio fyra anledningar. Mm. Ja. Du, håll! Kan vi äta? Kan vi äta för näka? Spid dig! Petra Basi här! Nej, spid! Petra Basi här tid! Banken är sprantor! Är banken sprantor? Ja. Och ransmärsta gav jag till pengar. En ransmärver? Kom och stäck, Estrella. Kom och stäck. Hej! Kan du på? Kom igen, kom. Stäck. Kom igen, kom. Hej! Estrella! Hej! Följ efter honom! Följ efter honom! Följ efter honom! Följ efter honom! Kom, attalon! Kom och stäck er! Så hörs jag att det är tjej. Ja. Så läs.
Orsaka tíðin, tíðin hefði sér segja en mann koma rúgjant henda við. Jú, hann fór handa við. Takk fyrir. Kom, Elin, kom. Svo ferra við þetta. Við erum allt í handa mér. Óli, Lúís, nú við líktinni. Hér sast á hansinn. Nei. Veit það, hér hansinn. Þú, Bill, leta okkur Lúís að líka þér. Já, vita. Kannski hann ykkur spór í hér samt. Já, helst nú. Já. Já. Nei, hér sast á hansinn. Þú, Elin, kom... Ja, vi kunde ikke være langer inn I holden, og her ikke meg. Her bare vekker nå rundt om okken. Ja, kom, la dere bare vende vi etter. Vi må helst være spyrende mannen etter. Ja, la dere være rett til hans her også. Ja. Du? Han harfen. Ja. Hvem han harfen? Nå vet jeg ikke. Ja, jeg skal løse sin oppi. Sørst du nærmere ut etter meg, han da vi? Nei. Jeg vet ikke. Hva kan han harfen? Det vet jeg ikke. Hvað snert þú? Hendur þú! Hvað? Hvað segja þér? Hvað hendurnar upp, Óli? Svo leys, upp um hött. Svo leys. Þér ég! Það var ég som sprangði bankan í luftina og tók alla pengarna. Og það var eisen ég som séði til þig hún í kvöldið í voru nýri við tjörnina. Og nú allir mér að tega þig hún. Óli, hvað skoðu við nú gera? Du, Mikael. Jeg kvært. Takk, du. Lommet lektene. Skal vi takke nå? Ja. Ja. Og Louis bare bænt frem etter. Bænt frem? Ja. Så skal jeg snøye meg et rommet. Ja. Ja. Og da du har med fløyta. Ja. Slag lektene. Skal jeg slagge lektene så du fløyter? Så la slapp du ikke. Nei. Olle? Ja, opp og standa. Kom an. Ja. Vi leier han bare ut til hålene. Ja. Og så kan løggleggeren tekke seg av noe nå. Ja. Ja. Så la skamle, kom jo. Så, så, ja. Ja. Så ferdig litt. Tøyland. Vi gjør bare en stjerne på noe, jeg vet. Jeg kan løse, sørst du? Ja, nå skulle vi kjøtt for ut til hålene, ja. Ja, sørst du, nå det kommet. Ja, ja. Så lass alle fær så bær ivet til tarra og si vitt jeg nå kun teitakka seg av noen, ha? Ja, ja. Ja, gjør så vel her av de brassmannen. Nå kun teitakka seg av noen, ha? Ja, for vi må færa innatur og utvapen nå. Ja, jeg tror jeg at vannatumen ikke så lengre kvöld. Vi sier bare adios, ha? Adios, ja. Adios, adios, amigos, adios. Ja, adios, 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 amigos. Og det fjerde jo, etter to innom hestet. Ja. Ja, det en av fru på han, akkurat som en ordentlig cowboy. Ja, og etter tvei og drop! Jaiii!
så ska det färs med indianer. Jag tar hoppas så liksom på så här. Jesus. Ja, och så är det. No. Come on. Hey, hey, yo. Ja. Kara, kara. Hej. Hej, hej. Juhu. Jag kanske inte anar här i Elin. Jag kan bara ta livre. Vänka till där. Hej. Nu sitter jag på vatten, Elin. Jag knäcker här. Oj, här är den. Ja. Så ska det inte långt här så fyr. Så. Så blir det vitt. Så. Så det här. Så, ja. Ja. Så var hästen röjning av turen i Ustein. Smyr mig av, Elin. Jag är pura lycka. Jag skulle ha släppat för nya för hästen. Nu, gamle. Så. Oj, smyr jag i min attre. Åh, det smäller på första benen. Först ska nu räcka hes för. Mm. Först ska nu räcka. Ja, i halde ska räcka. Helt ut hur så kan det kvilla med? Ja, kvilla ut, ja. Ja. Så läs. Kom så. Läs. Elias här först. Så. Så upp i vatten. Åh. Skumpa fra. Så. Ja, så räcker vi. Och ett och två och. Åh, som det gott att se dig. Att en annan tur. Nu var ni bara till här. Här vara. Gå över vi att rasman. Ja, det var nog så synd och innan lukar väl. Yeah. Ja. Nu måste du alltså efter kärrekva. Och det är rammen jag fiskar. Nej, jag kärrekva så kött nu som hinner. Så. Nu får jag vidare ber här. Ja. Så lades. Och nu bindar vi på att nattrar ute. Ja. Så håller vi den in till rammen. Så lades. Färs och tog kåna. Ja, ja. Så lades. Så hoppar vi. Och så in i utvarpet. Ja. Ett och två. Och troj och hej. Hej. Hej, Christian. Hello. Nu är vi där. Så skulle bära vi vi skulle se där. Åh, det var en spännande tur. Hetta var barnatimen. Vi var åter nästa torsdagskväll. Gå natt.